Uppgift 13. Rita en triangel med en trubbig vinkel. Så trubbig vinkel är mellan 90 och 180 då. Låt en av de två kortare sidorna vara bas. Okej. En av de två kortare. Aha. Kan vara bas. Så om jag kan göra på det här sättet då. Jag gör så. Så. Sen tar jag lite här. Vi skulle göra den kortare. Bara bas. Dra en höjd och bekräfta beräkna arean. Så det betyder att vår höjd är den här. Nej. Bra till basen. Och sen förlänger vi basen. Så om den här är, vi låtsas att det är 1, 2, 3, 4, 5 centimeter, säger vi. Oj. Vi pratar om centimeter. Och höjden är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,5 centimeter, säger vi. Så arean på den är basen gånger höjden dividerat med 2. Så har vi 7,5 multiplicerat med 5 dividerat med 2 centimeter. Och då har vi, det är min räknare den här gången, så 7,5 multiplicerat med 2,5, alltså 5 dividerat med 2 är 7,5, 2,5, så har vi 14,75 kvadratcentimeter. Jag glömde skriva kvadratcentimeter där. Ja, det ska vara en enkel uppgift, men om ni förstår inte vad de menade, till exempel trubig, så det måste kunna förstå den. Höjden ska vara rak mot basen. Och förlänger man basen, men det är inte inklusiv, den här är inte inklusiv i basen. Vi tänker bara på triangel, inte den som vi har ritat efter. Bara den här blåa, ja, triangel vi pratar om.